cerimo ad appare torime。スウェーデン、ストックホルムの少女失踪事件から1年、新たな謎の始まりとともに、あの2人が帰ってくる。雑誌ミレニアムのジャーナリストが殺された。Trots allt så är det ju hennes fingeravtryck som finns på mordet. Ja, vi är inne nu, men lägenheten är tom. Hur kan du vara så säker på att inte Lisbeth Salander är mördare? Jag kommer komma fram med bevis. Jag kommer komma fram med alternativ mördare.Och försöka få tag på Lisbeth än. Jag kommer att berätta för dig nu. Det är sekretessbelagda uppgifter. Lisbeth Salander! Lisbeth, hör av dig.明らかにされていく真実。それはリスベットの衝撃の過去へとつながる。ミレニアム2、火と戯れる女。すべての謎が今明かされる。ミレニアム3、眠れる女と教託の騎士。